Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Pokémon Red. I förra avsnittet så besegrar vi den första gymledaren. Tjoho! Och i dagens avsnitt så ska vi fortsätta på vår färd. Vi ska bland annat gå igenom Mount Moon. Och det är ju alltid lika spännande. Särskilt i första generationen, då man knappt inte ens har råd med 10 potions. Alltså jag skojar inte. Offscreen så köpte jag lite potions. Och det visade sig att jag hade som mest råd med 10 stycken. Och det hjälper ju jättemycket att ha 10 potions. Men så det fick bli att köpa 5 potions. För jag kände att jag ville spara lite pengar i alla fall. Så det suger. Men. Det smällar man får ta när man spelar första generationen. Typ allting kan missa. Potions och annat är superduper dyrt. Så man har knappt inte råd med healing items överhuvudtaget. Vad var det mer jag tänkt på? Jo, att få critical hits på sig hela tiden av Pokémon som är snabba. För i första generationen fungerade det på det sättet att desto mer speed man har, desto fler critical hits får man. Vilket är helt värdelöst. Visst, det är väl kul om man använder en Pokémon själv som är väldigt snabb. Men om motståndaren använder det så är det inte lika roligt. Och sen attacker som där står high critical hit ratio på. De får alltid en critical hit i princip. Och sen, det finns en attack som heter Focus Energy. Och den ska ju göra så att ens critical hit ratio ökar. Men i första generationen så är det glitchat. Så det gör inte att man får ökad chans till att få critical hits. Utan det är snarare så att den minskar chansen att få critical hits. Likadant med det där föremålet som också ökar chansen för critical hits egentligen. Den sänker chansen till critical hits i första generationen. På grund av att det är glitchat. Så använd inte Focus Energy, för det är helt onödigt i den här generationen. Ja. Ekens! Ekens baklänges är Snake. Ja då. Ekens baklänges är Snake, Arbok baklänges är Cobra. Vad är Mac baklänges? Tihihihihihihi. Nåväl. Det här avsnittet kommer att bli battle heavy. Ja. Det är ett Pokémon-spel så... vad förväntar man sig? Såklart att ett avsnitt av ett Pokémon-spel kommer att vara battle heavy. Ja. Vi får la gå! Kikuna, Rattata, Raccoon, Raccoon. Wow, yes. Ja, jag har lite Sly Raccoon på hjärnan också. Ja. Hur är läget med då? Jag sitter här och grillar Caterpies och Kakunas. Ja. Nivå 19. Åh, jösses. Snacka om att min Charmeleon är overleveled just nu. Så går det när man kör med en Pokémon. Nåväl, vi kommer väldigt snart att fånga vår nästa lagkamrat. I nästa avsnitt blir det nog. Beroende på hur lång tid det dröjer att gå igenom Mount Moon. Läs. När jag var liten så trodde jag att Lassie var en kille. Ni vet den där hunden Lassie. Jag trodde att det var en hane. Men sedan fick jag ju det berättat för mig att Lass betyder tjej. Så Lassie är också tjej. Så hela min barndom var en lögn. Men det roliga är att jag aldrig sett filmen Lassie. Allt jag vet är att åh nej, Timmy ramlar ner i brunnen eller något sånt. Jag har ingen aning. Alltså jag har aldrig sett den filmen. Skulle egentligen vilja se den. Kanske borde göra det. Jag menar, det är en klassiker. Så, ja. Det är därför alla kollis heter Lassie.
Ja, ja. Spiro. Ja, jag minns när jag spelade... Det var antingen Pokémon Blue eller Pokémon Yellow. Jag minns inte vilket av det. Då jag använde en Spiro, som sedan blev en Fero då alltså. Som jag namngav... Eller som jag gav namnet McNuggets till. Åh, McNugget. Du var en bra Fero. Men alltså, jag, en sak jag måste ge första generationen cred för, det är att normal flying types faktiskt är bra. Vilket man i princip inte kan säga om senare generation. Alltså, jag känner lite så här, att de enda bra normal flying typesen, alltså det är typ Staraptor och Braviary. Jag känner att det är typ de enda bra normal flying typesen som finns ungefär. De andra dugelar in-game, men nja, meh. Väldigt meh. Staraptor är jättebra för den lär sig close combat och U-turn. Men framförallt close combat. Det är awesome att en normal flying type lär sig close combat. Men man hade kunnat tro det. Och sen... sen så Braviary. Den är ju awesome för att den har väldigt hög attack samt att den kan lära sig superpower. Så... Nej, alltså... När jag i framtiden gör en Let's Play av Pokémon Black eller White så önskar jag att jag hade kunnat använda Braviary. För det hade varit väldigt coolt. Men problemet med Black och White är att man får inte Braviary förrän jättesent i spelet. Precis innan Victory Road. Men jag för mig att i antingen Black 2 eller White 2 så kan man få en Braviary ganska tidigt. Det får jag nog ta och kolla upp. För det vore faktiskt rätt så roligt att använda en Braviary ändå. Men, den tiden, den sorgen. Och det är så gött att de la ett Pokémon Center precis utanför Mount Moon som har slapp gå hela vägen tillbaka till Pewter City. Pratar du med den här snubben så kan du köpa en Magikarp för 500 Pokédollar. Har jag för mig. Och vet ni vad som suger i det här spelet också? Att i Pewter City så går man in i affären där. Man kan inte köpa Repels. Och det här är grottan som är känd för att ha Zubats i sig. Nåväl. Låt oss gå till vänster först och plocka upp TM:et för Water Gun. Jag vet inte om jag någonsin kommer använda det, men meh, ifall. Det är väl lika bra att plocka upp det. Så kan jag i alla fall sälja det. I och med att man har så ont om Pokédollars i det här spelet. Plus att allting är svindyrt. Ja. TM12 och jag för mig att det var Water Gun i den här generationen. Jajamän, Water Gun. Låt oss se om det var något här. Jag tror faktiskt att jag ska undvika alla tränare här inne för det är seriöst ingen mening för mig att strida mot dem. För min Charmeleon är redan overleveled som det är. Så... Jag känner att jag borde faktiskt undvika striden nu istället för att spara lite tid i alla fall. Enda problemet är att jag kommer springa på en massa Zubats på vägen. Vilket är grovt störigt. Om man nu kan säga så, vilket jag inte vet. Tankspridd var det. Jag vet att det finns ett föremål här. Kommer tyvärr inte ihåg vad det är man får här nere. Men det får vi se. Får se, Mount Moon är vi i. Jag ska tänka vilka Pokémon man kan möta. Man kan möta Zubats. Man kan möta Geodude. Man kan möta Paras. Och man kan möta Clefairy. Sen var det säkert någon mer som jag glömt. Hoppa upp. Jag använder den direkt så den inte ligger och tar upp plats liksom. Whoop. Så. Och nej, jag undviker den där Team Rocket Grunten, seriöst.
För det har jag märkt, om man strider mot alla i Mount Moon, så i slutet, när man strider mot den sista personen i Mount Moon, då är man typ redan så halvdöd som man i princip förlorar mot den sista personen. Vilket är helt värdelöst. Ja. Men som sagt, det finns absolut ingen mening i att slåss mot alla tränare här inne, för min del. Om ni är lite... Damn it, en tränare. Ja, det är väl typ en av 12 tränare eller något sånt, så... Nej, det gör väl inte så mycket, antar jag. Magnemite, som bara är Electric-type i den här generationen. Med tanke på att Steel-types inte finns. Ja, hade den varit Steel-type så hade jag dödat den där. Men ja. Joink. Vet ni, om de någon gång skapar en ny Pokémon-typ, vet ni vad jag tycker då? Då tycker jag att den typen ska vara super effektiv mot Electric Types. För fattar ni hur omöjligt det är att döda Electric Types? Man måste i princip ha en Ground Type Attack. Och liksom, jag har märkt det att när jag spelar igenom ett Pokémon-spel, då har jag nästan aldrig en Ground Type. Av någon anledning. Oh, en potion till. Vad gött att de lägger ut en massa gratis potions här med tanke på hur dyra potions var att köpa. Oh, en rare candy, nice. Den ska jag spara tills vi fångar vår nästa lagkamrat. Escape rope, också nice. Yes, very nice. Tittar hon bara neråt, låt oss hoppas på det. Vad bra, det gjorde hon. Låt oss se om det finns ett föremål åt det här hållet. För det har jag faktiskt glömt om det finns eller inte. Ja, det finns det. Noise. Ja, här har vi en Paris. Paris! Nej, jag tycker synd om Paris. För den är bug och grass type. Alltså, den har så många svagheter så det är... Det är ett sjukt många svagheter den har. Och dessutom inte bara svagheter, utan även grejer som är 4 times super effektiv. Typ som fire och flying. Ja. Mega punch. Yes. Ja, mega punch. Ge mig. Snälla. Mot grovel. Mega punch. Alltså, det som är bäst är ju att jag gav den smeknamnet Lizardon. Och så fick vi precis Mega Punch. För att i Pokémon Origins så använde ju Charizard Mega Punch. Megaton Punch! Ja, det är så awesome. Eller nej, vad var den hette? Jag minns att på engelska heter den ju Mega Punch, men jag minns att på japanska var det något med typ Megaton och sen någonting. Kanske. Mm. Och så hjälper det inte att jag bara tänker på ett föremål ifrån Zelda-spelen när jag säger Megaton heller. För jag tänker ju på Megaton Hammer. Så därför det enda som kommer upp i mitt huvud är Megaton Hammer! Men jag tror inte det stämmer. Ja. Jag skulle kunna ta reda på det, men... Hålla liksom. Jag kan ju i princip styra det här med en hand, så jag kan ju faktiskt ta reda på det lite snabbt. Så fort jag flyttar från den här Zubaten. Nej, men Mega Punch är en ganska kraftfull normal type attack. Så det kan ju vara användbart. Skippar alla Rocket Grunts, duda, duda. En Paris till. Punch. Och så finns det en attack som heter Mega Kick också. Mega Punch och Mega Kick. Och jag för mig att det var så att Mega Punch, visst, den är kraftfull, men den var mer inriktad på att ha 100 accuracy, medan eller nej, inte 100 accuracy, men bättre accuracy, medan Mega Kick var mer inriktad på att vara extremt kraftfull men kanske missa lite oftare.
Mega Punch. Åh, jag hade rätt från början. Mega Punch på japanska heter Megaton Punch. Leisadon Megaton Punch. Ah, jag älskar det. Jag älskar att Hammer Arm, som är en attack som introducerades i fjärde generationen, tror jag det var. Jo, det måste det ha varit. Nu måste jag tänka här. Var det i fjärde generationen Hammer Arm introducerades? Jag försöker tänka om den fanns i tredje eller inte. För de måste ha varit tredje eller framåt, det vet jag. Åh, min nyfikenhet kommer ta koll på mig. Nu måste jag ta reda på när Hammer Arm introducerades, för... Som sagt, nyfikenheten tar över. Jag är en ganska nyfiken kille ändå. Hammer Arm. Okej, det introducerades i fjärde generationen. Okej, då vet vi det. Jag hade det på känn att det var fjärde generationen. För jag tänkte, har jag sett Hammer Arm i tredje eller inte? Så försökte jag tänka om den hade någon attackanimation som jag kunde känna igen. Men nej, den introducerades som sagt i fjärde generation. Och det roliga med Hammer Arm är att på japanska så heter Hammer Arm exakt samma sak, fast orden är i fel ordning. Så på engelska heter det Hammer Arm, men på japanska heter det Arm Hammer. Wow. Armu Hammer! Ja, just det, jag mötte en Rocket Grunt. Jag var nära på att trycka på run. Ja, måste du missa hela tiden. Sådär, ja. Här är klassisk första generationen där man inte hade attackanimationer utan bara stillbilder som kördes fram lite. Ja, ja. Alltså, tänk på hur långt vi har kommit egentligen. Vi började här med en Charmeleon som ser ut som en potatis med ett horn utstickande ur huvudet. Och vi har gått härifrån det här pixelerade, svartvita och allmänt jättefula grejsemagiset till Pokémon X och Y, där det är i 3D liksom. Det är helt otroligt hur långt vi har gått egentligen. Och det har gått fort också. Det har bara dröjt 20 år typ. Ja, det blir ju exakt 20 år. Eller ja, det är 20 år sedan jag föddes. Och Pokémon fanns ju lite innan dess. Men på ungefär 20 år har vi gått från det här extremt fula, groteska, pixelerade skiten till liksom 3D med riktiga attackanimationer, och Pokémon rör liksom på sig och de visar liksom när de tar skada och sånt. Ah, vad långt vi har kommit på de 20 åren. Och tänk, jag har varit med under hela den resan. Jag har spelat ungefär vartenda Pokémon-spel. Åh, jösses. Disable. Leer was disable. Ja, disable funkar ju lite annorlunda i första generationen om man säger så. Istället för att göra så att du inte kan använda den attacken du använde senast, så är det så att när motståndaren använder disable, så är det en slumpmässig attack som blir disabled istället. Så, ja, lite skillnad är det ju. Och jag hatar hur Screech låter i det här spelet. Det är riktigt skär i öronen på en. Man tror ju man ska bli döv varje gång man hör det. Jag tror aldrig jag kommit igenom Mount Moon så här snabbt. Jag vet inte hur lång tid jag har spelat in, men... Nej, så här fort har jag aldrig tagit mig igenom Mount Moon innan. Eller jo, det har jag, men då använder jag min speed-up-button liksom. Och det gör jag ju inte nu. Lord Helix! Och det kvittar vilken fossil jag tar, för jag kommer inte använda någon av dem. Jag vet inte. I det här spelet så använder jag aldrig någon av de fossila Pokémonen. Så nej. Och vi är ute. Nice! Very nice. Very nice.
Mr. Fog. Very nice fogel bites. Very well, Mr. Sicklestell. Nu måste jag bara se om det är ett föremål här. Japp. TM04, vad kan det vara? Har ingen aning. Whirlwind. Den kommer jag att sälja. För jag kommer aldrig använda ett TM för Whirlwind. Seriöst. Det märks verkligen att första generationen hade brist på attacker. Då attacker som Whirlwind och Watergun måste vara ett TM. Åh, jag säger då det. Nåväl, jag gillar det här spelet ändå. Det är inte det att jag hatar det här spelet, men det är bara det att vissa mechanics och annat är väldigt, väldigt konstiga. Har jag TM-tal för Watergun, den kan jag sälja. Den kommer jag inte ha någon nytta av. Sen så säljer jag TM-04 för Whirlwind. Och jag får bara 500 pokédollars för det. Jag måste köpa lite fler bollar faktiskt. För i nästa avsnitt så ska vi fånga vår nästa lagkamrat. 6, det blir väl lagom. Lagom mycket 6. Kom ihåg barn, använd kondom. Så i nästa avsnitt så fångar vi vår lagkamrat och vi ska också träffa Bill. Ni vet den där nörden som råkar förvandla sig själv till en Pokémon av misstag. Ja. Vi ses då. Det här är Glad och Sur som säger tack för att ni tittade. Hej då. Bye.